Liseberg ikväll och det ska ju bli kanon alltså. Och det är klart att vi måste gå dit då. Men all right, vi gör oss klara för att gå till Liseberg i pulketten och spisa in Flamingo-kvintetten. All right, vi gör oss klara för att dra iväg. Ja, då går vi in på ett soligt Liseberg. Denna härliga onsdag och så är det ju också Flamingo som spelar denna soliga fina dag. All right. Vi är tidigare vid pulketten. Det är mycket folk som sitter i solen överallt idag. All right, får vi se hur det står till. De är tydligen redan klara. Ja, nu är det. I sommaren. Ja, så är det soundchecking på gång. Solo-gitarr beredd att dra igång och Stefan på synten kör igång där. Ulf han sitter bakom trummorna och drar håll takten och sjunger lite grann emellanåt. Och sen har vi den gedigne sångaren Hasse Karlsson som har sjungit i alla år. Bättre och bättre blir han bara med åren. Dennis Entertainment, kapellmästaren Dennis som drar igång på basgitarren. Ska vi se när han sätter igång. Ja, vi i Flamingo-kvintetten, vi ska passa på att hälsa er som har kommit hjärtligt välkomna. Ja. Och hoppas att vi får en trevlig kväll. Gött väder är det. Och Hasse Karlsson, han sjunger de flesta låtarna ikväll. Och det blir många låtar ifrån våra skivor. För de som inte har hört oss för länge och för de som har hört oss mycket. Ja, då kör vi! Här kommer första dansen. Och då tänkte vi, då tar vi en känd melodi som heter I den gamla kastanjallén. Kommer ni ihåg? Ja, det var bra. I den gamla kastanjeallén mitt i oss och rande sen av tjus deras möten lyckligt och bort ut i världens land raka barn en arvstad glad. Det vill han ingen läsa, men det vill han ingen så. Över alla vackra
ursäkt. Sen han klädde i en Stefan, och hans högsta önskan är att få spela en låt med Flamingo på Liseberg en sån där onsdagkväll. Och då säger det sig, vad ska vi spela för låt då? Och ta den Tintarella vid Lugna för en kant. Vi får ju se om man kan den. Han spelar lite med olika orkestrar och vickar lite olika, och ikväll så ska han spela in i Göteborg med något hårdrocksband eller vad det är. Ja, så det passar ju bra att han mjukar upp med Flamingo-kvintetten och tittar. We'll be right back.
Nu blev det inte av med han här. Oh,
tack ska ni ha. Ja, men som ni ser så är det matchat med folk när Flamingo spelar. Thank you.
ursäkta.